Järdevå är en gammal vän till mig. Han har skrivit hur mycket hittar som helst. Så kan jag inte säga, för det är inte alls. Han har skrivit albumspår. Skitdåligt. Det är ju grymt. Han är den världens bästa låtskrivare. Jag har ju fått till det. Nej, men är du inte och fan vad ni får bra tv nu. Du bara, det var om det. Skit du blöd. Ja, det var en gång. Nej, vad fan. Jag har ju bara sitta och skrattat där bort. Emil, sköp den där.